Jag tyckte det var hemskt. Synd om familjen som har köpt det. Det har ju rasat hela den vackra stranden. Och så hade de ju precis byggt färdigt bastun igen. Så det blir inte roligt, inte. Det må vara känt för sina klippor Bohuslän, men inemellan finns det också kvicklera. Och det tros ha varit den som kom i rörelse här i Lökeberg utanför Kungälv i förmiddags och tvingade en grävmaskinist att överge sitt fordon för säkrare mark. När de berättade att de var där och arbetade så inträffade ju detta raset eller skredet då. Som såklart var ganska nära dem, så det är klart de blir skärrade. Ingen person kom till skada, men skredet som berör ett område på 100 gånger 200 meter har bland annat flyttat på en mindre byggnad och ställt en brygga på torra land. Och eftersom arbetsfordon är kvar i det avspärrade området har länsar lagts ut för att förhindra eventuellt läckage av bränsle till havsviken. Och enligt Statens geotekniska institut är skredet fortfarande aktivt. Ja, bakkanterna är väldigt branta fortfarande. Och marken vill ju ha en jämvikt, så den kommer ju fortsätta att rasa i bakkanten eller skreda i bakkanten tills det är stabilt där då. Hur länge det vet man inte riktigt, men man ska ju inte gå nära kanterna. Ja, det är klart att riskerna alltid finns att det kan bli ras och skred. Bohuslän är ett område där det finns stora risker för sånt här, så att det kan inträffa, det vet vi ju. Hur tänker du själv då? Du bor en bit härifrån. Ja, men jag bor på berg. Det känns lite tryggare nu.